God morgon! En sista rapport ifrån Almedalen. Eller nu får vi inte kalla det längre tycker jag. Nu är det faktiskt Visby. För nu är Almedalsveckan slut. Det är lördag morgon och jag är på väg hem. Äntligen efter en mycket intressant och varm vecka. Jag tycker att Almedalen har bevisat sitt värde i år. Det finns de som tycker annorlunda, men jag har åtminstone fått ut väldigt mycket, lärt mig väldigt mycket och träffat väldigt många intressanta och trevliga människor som kan driva tillsammans med oss flygets omställning framåt. Samtidigt som vi behåller tillgängligheten för landet och i landet. Igår var kanske höjdpunkten för mig lite annorlunda. Därför att på eftermiddagen när jag hade tagit ett dopp så gick jag barfota upp i regnet från havet här nere på Kallis. Och plötsligt så trippar en liten flicka bakom mig och undrar varför jag går barfota. Och efter en kort diskussion om detta så visar sig att det här är Norsi, Dagostars dotter. Och där kommer Norsi. Så jag hälsar på henne och bara snackar någon minut. Det var inget flygsnack kan jag lova. Utan bara lite grann om det mysiga i att gå barfota på varma kullerstenar. Och det är också en del av Almedalsveckan. Att plötsligt bara dyka på någon politiker eller beslutsfattare i en kanske annorlunda situation, annorlunda läge och bara prata som människor. Sen presenterade ju Region Gotland och Science Park Gotland samarbetsavtalet med både Heart Aerospace och Elfly Norge. Så nu har man som första region i världen två samarbetsavtal om tidig introduktion av elflyg. Ett sjöflygplan och ett landflygplan. Och det här är stort och det här kommer vi på olika sätt uppmärksamma. På scenen när det här presenterades fanns också bland annat medlemsföretaget Bra, som självklart kommer att försöka att vara med och operera dessa flygplan. Eller tror jag i alla fall. Nej, men sen på eftermiddagen så var det inga fler flygseminarier, men då tittade jag in på några andra intressanta seminarier. Och det är här som är fördelen också, att om man inte är helt uppbokad som jag brukar vara här, så finns det lite marginal att titta på annat. Och då tittade jag på ett seminarium som 2030-arenan huserade, som handlade om är omställning möjlig utan friktion? Och den var intressant, för då fick vi höra hållbarhetschefer på bland annat Max och jag tror att det var Coop och några andra stora företag, hur de upplever att det är svårt att kommunicera om hållbarhet. Därför att det finns många som tycker att man inte får prata om det på det sättet som man vill. Alltså att berätta om allt bra man gör. Och det är ju väldigt knepigt om man vill försöka att bli bättre på hållbarhet och också få kunderna att se det. Hur gör man detta? Inte minst viktigt för flyget just nu. Så där lärde jag mig en hel del som jag tar med mig faktiskt. Nej, men nu är det dags att signa ut från Almedalsveckan. Från Visby den här gången. Och måste bara tacka alla som jag har fått förmånen att träffa för fantastiska dagar. Fantastiska möten och intressanta diskussioner som lovar gott för framtiden, måste jag säga. Så att vi tar lite kaffe på det, va? Sen är det snart sommarlov. Hej då!